kommer John Ovieri. Släpper in bollen fram till Simon Skrabb som sätter fart. Skrabb, här kommer John Ovieri. Så faller det. Domaren dömer. Han dömer straff. Han dömer straff för Åtraberg. När John Ovieri går omkull i straffområdet. I kamp med Eider och Sig Björnsson. Och vem ska ta frispark eller straffsparken då? Är det John Ovieri själv? Ovieri. Ja, det är en bra straff. Rinner där. Men bollen sitter fram till 3-2. Och reducering för Åtvidaberg. Ja, det är en bra straff och Rinne är ju där, men inte tillräckligt bra för att nå den bollen. Han är bara någon centimeter från att ta den där straffen.